Leo här. Okej, det är redan halvvägs jul. Om Lunagården ska ha någon chans att vinna julkampen så måste vi vinna dagens tävling. Alltså annars är det kört. Ja, och sen så måste vi också samla bevis på att det är Eskil Ek som försöker sabotera julen för oss. Men bara för en skola är stängd betyder inte att man slipper gå i... Lucia-tåg. Ja, jag borde kunna samla bevis ändå. Ja, vi kommer att avsluta med att gå runt stationshuset och tillbaka hit. Är alla med på det? Ja. Härligt. Och nu är det ju bara en repetition inför ikväll, men jag vill att vi ändå håller fullt fokus. Ja! Härligt. Vad är du ens utklädd till? En snöboll. Kolla, jag kan gå in i saker utan att det är ont. Sluta, Vilja. Vi måste gå tillsammans till Lucia-tåget. Ja. Vi ska på ett livsfarligt uppdrag. Vad då livsfarligt? Strunt i henne. Men är det farligt eller inte? Okej, superfarligt uppdrag. Strunt i henne. Hon vet inte hur man använder det där. Där är ljuset lite högre upp. Fint. Och du håller den så. Snyggt. Ja, just det. Evin är inte här. Hon är sjuk. Jaha, okej. Sorry för igår med telefonen och... Förlåt. Ja, det var mitt eget fel. Tut, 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 gänget! Nu kör vi mot destination! Ja, tillbaka hit i alla fall. Så nu gör vi så här att du sjunger med Lusse Lelle allihop och jag räknar in. Och en, och två, och tre, och fyra. Lusse Lelle, Lusse Lelle. Okej, gott folk. Då var det dags för ännu en tävling i julkampen. Anu 2000... Nu. Det är helt borta. Ja, vad vore Lucia och julkampen utan vår traditionsenligt återkommande tävling som återkommer år efter år och som... Jag ser inte var det står. Kattlöpningen, Sven. Kattlöpningen. Välkomna till kattlöpningen. Järnkrokens eget Hunger Games 2018. Yes! Kattlöpningen alltså. Vi kanske kan ställa upp med Misse i sköldpaddan. Nej, alltså lussekattlöpning. Du vet. Ja, lussebullar äta tävlingen. Ja, vilken tur att jag bara grunnade med 8 rostmackor i morse. Vänta, åt du 8 rostmackor innan en ättävling? Såklart. Det kallas uppvärmning och det är aldrig inte bra att äta mackor. Aldrig. Jag fixar det här. Jag älskar bröd. Det är bara 7 skyltar. Det verkar som att någon har hoppat av. Mm-hmm. Det är säkert Vasagården, för de gillar ju inte heller vitt socker. Men du anmälde oss till tävlingen, eller hur, Malva? Jag? Mm. Anmäla? Nej, det skulle ju du göra, Mika. Nej. Jo. Jag skickade ut ett memo till dig om en Nej, Mika. Ingen dag är synesen. Stjärnorna på himmelen blev blänk. Hallå? Vi kommer hamna efter. Vi hittar tillbaka till tåget sen. Kom nu. Och sist, men inte minst, tävlande för Nygården. Lugnagården vill också vara med. Ja, men det är ingen anmäld från... Nej, men jag anmäler mig själv här och nu. Jag är ledsen. En sån sen anmälan är inte... omöjlig. Välkommen. Yes. Vad gör vi ens här? 27, 26, 25... Vad räknar ni ner till? Till slimebomb som ska splasha eller järnkroken. Va? Nej! Vi ska kolla in hos Eskil när han inte är hemma. Enligt tidtabellen så ska han gå ut alldeles precis... Nu!
Är du säker på att han inte såg oss? Ja, vi smälter ändå in i snön. Ja, Nia! Jag är röd som en tomat. Det uttalas tomte faktiskt, inte tomat. Nu då, vad gör vi nu? Bra! Då finns här även en stol för Lugna gården och Sanna Storm. Kom men kör, kör, kör. Lugna fixar det här. Plus att det kommer vara svinlätt att slå lussen. Hon äter väl säkert bulle med kniv och gaffel. Bra. Då har vi bara en deltagare kvar att presentera. Tävlandes för Nygården. En person som ni säkert alla känner till. Hjärtat på rätt ställe, navet här i järnkroken. Sven pratar såklart om vår nya inneboende på Nygården. Gladiator Hero! Inneboende. Så där får man väl inte göra? Man kan bara tänka sig vem som har kommit på den regeln. Ja, då tänkte jag bara få gå igenom reglerna. Man ska alltså äta upp alla lussekatter genom munnen. Och när man har gjort det, alltså ätit upp hela tallriken. Nej, man får ju inte äta upp tallriken. Och den som har ätit upp allt som finns på tallriken vinner då. Ja, på edra färdiga platser! Konstigt rum. Alltså verktyg. Och olika bilder på järnkroken. Och en bild på konditionscykeln han förstörde. En ljussabotör, helt klart. Eskil kommer! Eskil! Lussekatterna som om de vore lussekattungar. Men det är han inte ensam om. Bra där, Sanna! Tryck in den bara! Pappa! Vik ihop dem! Tryck ihop dem! Jag vet att de där bilderna betyder någonting. Tänk om han ser oss. Ah, nej, han kommer inte se oss. Leo, man ser dig. Va? Struten. Jaha, okej. Lucia-tåget. Leo, måste vi dra innan de märker att det fattas en stjärngossen, tomtenisse och en... Jag är en snöboll faktiskt. En soppsäck. Men de är snart här. Kom igen. Vi drar, kom. Leo, skynda. Leo! Vårt hus. Där har vi bara två deltagare kvar. Det är Nygårdens inneboende gladiator Hero och Sanna Storm från Lugna gården. Sanna! Du är en ostoppbar äterska!
en kvar. Va? Var är en kvar? Vilja, så här lägger det till. Jag är 100% säker på att det är Eskil som är julsabotören. Tror du? Okej, jag är nästan helt säker. Jag är liksom 99% säker på att jag är 100% säker på. Jag fattar 0%. Okej, du vet att han hade ju en bild på vårt hus i sitt hus. Och det måste ju betyda något. Och du vet vad det betyder? 0%. Okej, så att vi måste in i det där konstiga rummet och se vad han håller på med. Men ja, det här kommer ju bli farligt, så du får lova att inte säga någonting till... Vilja. Mamma. Hur länge har du varit här? Länge. Har du hört någonting av det vi sa? Nej, känns som mina öron är fyllda med saffran. Kan ni ge mig min telefon, tack? Fast den ligger ju på din mage. Jag vet. Men jag kan inte röra armarna. Känns som de är gjorda av saffran också.